Hello, wine lovers. Det vad jag är ute efter, det är mer vin för mindre pengar. Ja. Det låter som en omöjlighet, men 55 spänn, vad får man för de pengarna? Jo, en överraskande generös tropisk fruktighet i förening med väldigt friska syror. Jättecharmigt vin. Frisk aperitif. Fantastiskt. 4 solar och numret är 2017. Vad har man till det? Montepulciano d'Abruzzo. En liten diskret vaniljton. 4 solar, 23 och 39 heter själva varunumret. Boxarna då? Volymen, det är det som är det viktiga. Och det ren, frisk, rökig Neslo Sauvignon Blanc-karaktär. 5 solar. Också bästa... 5 solar här också.